God morgon och varmt välkomna till kökets helgtips. Idag är det morotskakans dag och då är det ju ett måste att bjuda på morotskaka. Och receptet som jag ska bjuda på idag är en lite lyxigare variant med nötter i själva kakan och en len vit chokladfrosting. Och det jag börjar med, det är själva kakan. I den här kakan så kommer jag att ha valnötter. Jag tycker att det har en god och mild smak som passar bra ihop med morot. Men du kan ta de nötterna som du redan har hemma. Och tillsammans med det här kommer jag också ha ner brunt rörsocker som kommer skapa en riktigt god karamelliserad smak i kakan. Det här ska jag bara röra ihop i en bunke och sen ska jag vispa ägg och strösocker riktigt vitt och pösigt i en annan bunke. Fettet i den här kakan, det består av neutral olja och att ha olja istället för smör i en mjuk kaka gör den extra porös och saftig. Oljan häller jag ner i äggvispet tillsammans med rivna morötter och valnötter och sen så blandar jag ner de torra ingredienserna. Vetemjöl, bakpulver, kanel och lite salt. Det här ska vändas ihop till en jämn smet, hällas upp i formen och sen gräddas i nedre delen av ugnen. Morotskakan står i ugnen och det är först när den har svalnat helt och hållet efter gräddning som jag kan toppa med den vita chokladfrostningen. Och den vita chokladen, den smälter ju över ett vattenbad, men det är först när den har svalnat helt och hållet men fortfarande har en rinnig konsistens som jag kan vispa ihop det med rumstempererat smör och färskost så att det blir en härligt fluffig frosting. Och sen är det bara att bre på den och toppa med härligt limezest innan man serverar. Snart har kakan svalnat helt och hållet och det är dags att gå på med den härliga frostingen och limezest på toppen. Det här är en perfekt kaka att bjuda på morotskakans dag och receptet det hittar du på köket.se. Ha en underbar helg. Hej då!